Tycker du pimpelfiske efter lake verkar spännande? Och vill du veta vilka prylar du behöver? Eller få lite tips och inspiration om du redan är en lakpimplare? Ja, då är det bara att hänga med här. Del 1. Spö, rulle och lina. Laken kan ju väga en hel del. Inte ovanligt med fisk på 2-3 kilo. Så du behöver förstås lite kralligare spön än för abborrpimpling. Spöet behöver inte vara långt, men du måste ha en tillräckligt styv och kraftig topp för att du ska kunna sätta ett rejält mothugg när laken är där och nafsar. Det här är några förslag på spön. Klassiken AB Pimpel 2, min egen favorit. Ett plastspö, modell större, med grov och styv topp. Pimpelspö med rullfäste, om du vill köra med valfri rulle. Kanske din egen favoritspinrulle till exempel. När det gäller rullar så funkar de fasta rullarna på ABU-spöt och plastspöt alldeles utmärkt. De rymmer mycket lina och det är enkelt att både släppa ut och väva in lina, även om du kör med handskar. Dessa rullar drillar du inte fisken med, utan här är det kasta spöt på isen och handdrillning som gäller. Men om du vill drilla laken med spö och rulle så kan du antingen välja en enklare pimpelrulle med broms eller helt enkelt använda en spin- eller haspelrulle. Jag brukar alltid ha med mig 2 färdigtacklade spön. Ett med en pirka anpassad för det djup jag kommer att fiska på. Och ett med en jigskalle modell XL. Det händer också att jag pimplar med 2 spön samtidigt för att se vad som funkar bäst för dagen. Eller, ja, kvällen blir det ju. Vilken lina funkar bäst för det här fisket då? Ja, här snackar vi fisk som inte bryr sig en dugg om vad du kör med. Så det är bara fokus på hållbart och stumt. Jag har alltid kört med 30 punds spunnen dacron som jag tycker är överlägsen. Den är helt outslitlig. Har faktiskt haft samma lina på ABU-spöt i 40 år. Dacron är kanske inte helt lätt att hitta i fiskebutiken. Men störst chans har du om du kollar bland flugfiskeprylarna. Ett okej alternativ annars är en grövre nylonlina. Gärna uppåt 0,45-0,50. Då får du en lina som är tillräckligt stum och så pass tjock att du även kan dra den med handskar utan att det glider. En flätlina i grövre dimensioner kan också funka. Men den kan suga åt sig vatten och bli stel i minusgrader. Och i värsta fall få hela rullen att frysa ihop. Fluorokarbonlina tycker jag du ska undvika helt då den inte är tillräckligt nötningstålig. Ja, då har du full koll på spön, rullar och lina. Men vad hänger man i änden på linan då för att lura lakarna till hugg? Och då ska du kolla på del 2. Pirk, tackel, krok och bete. Tack för att du har tittat.